Fagre men farlige fjell over brådjup fjord. Her har folk levd av det fjellsidene har å gi, og gjør det ennå. Men ingen kjenner faren ovanfra bedre enn folk langs Hjørundfjordstrendene. En av de som levde livet på denne fjorden var Berthe Oline Sellereite. Mer enn noen annen fikk hun merke naturens nådeløse velde. Snøskred og steinsprang, sjø og båre, tok fra henne en far, to brør, to onkler og to ektemenn. Og tragediene sette sine merke. Det var en dag de skulle til kirke, kirkebåta, og fint vær og leis. Visste ikke et dag når de kom ut på Skaramari for å røste seg i båten. Da så hun alle plasser som var mist til sine. Og da trodde de det at hun ville bygge seg på sjøen, så da tog hun sette seg ned. Og så har det vært så mye på en gang. Hun fikk en eneste sønn, Nils, bestefaren din, som du er oppkalla etter. Og da gikk hun vel med åtte for at hun skulle misse han også? Ja, det gjorde hun hver eneste dag. For når han var i skog og marken og slo, så satt hun fremme stabberen og kikket etter hele dagen. Men han gikk det bra med? Han gikk det bra med, og han var den eneste som jeg ble begreven, som noen vet om på gården. På gården han er gammel. Naturkreftene har sendt mange en Hjørundfjording til den siste hvilestad. En vinterdag i 1765 styrte et skred ned fjellsida over Skylstad, gikk tvers over bøene og la grenda under seg. 30 mennesker let livet. Samme dag gikk et skred over huset på Valset på andre sida av Hjørundfjorden. 38 mennesker omkom, bare et spedbarn overlevde. Nyårsdagen 5 år senere var et brurefølge på heimveg fra Hjørundfjord kyrkja. Da kom Otåla buldrende, et av de verste skreda langs fjorden. Båtene velte, og 27 mennesker ble borte. Fonnulykkene langs Hjørundfjorden er talløse. Fra vår tid husker vi særlig to. Snøvinteren 1968 ble grenda Rise i Bondalen utsletta. Folk i fem tun lå og sov da storskredet kom og reiv huset av murene. Da hjelpemannskapet hadde gravet fram den siste fra ruinene, lå tre mennesker livløse att. En liten gutt og et eldre ektepar. Tre år senere gikk 7 menneskeliv tapt i rasulykka i Moløpen. 4 mann hadde det dreget til fjells for å hente ned noen bukker som stod fast i nysnøen. På nedturen kom skredet og tok den ene av mennene. Hjelpemannskap var tilkallet, og karer fra grendene langs stranda for i vei for å hjelpe en sambygding. De fant han i livet. Men nett i det de grov han fram, kom et nytt ras og la 9 menn under seg. Etter en vanskelig og farefull bergingsaksjon ble alle funnet dagen etter. 7 var døde, 2 var i live, etter å ha legget 17-18 timer under fonna. Norvald Standal var en av de to som ble berget, så vidt det var. Ulykka merkte han for livet. Likevel ble han buende langs disse strendene, med utsyn mot Moløpen og skredet som tok 7 kamerater. Det gikk mange år før du orket snakke om det som skjedde i Moløpen, og nå har du fått en sykdom som har gjort at du har mistet stemmen din.
Och därför så må vi nytte hos som du har delt livet med, som kan föra ordet för dig. Du låg under snömassorna i 17-18 timmar. Vad tankar låg du med? Nej, det var nog väl pustinga och bergingsmöjligheterna. Hur det gick med dig hemma och hur du skulle klara det här. Och hur de andra var som du inte hade haft kontakt med. Ja, det är härligt att bön om hjälp och försoning med att det nog döde du efter kvart. Det var inte något mer. Men så skedde under alltså att du var funnen och var i livet själv om du var väldigt illa tillrädd. Huxade du något av det? Han sa det att han såg massa folk uppover sig. För detta karavan förstod inte vad det var då, med det samma, men att det var mycket folk. Och det var glimt av både turen nedover och doktor och helikopter. Och han huskar du allt det? Sju människor miste livet, sju kamrater, två överlevde. I vad grad har detta mareritt förföljt dig genom livet? Jag fick nog ganska mycket psykiska problem efterpå då, på många måter. Jag hade mycket mareritt. Jag hade mycket skuldkänsla. För det är en, ja, för exempel, varför skulle han leva igen? Och en karl så hade tre små barn, då skulle det, för exempel, att han skulle missa liv. Vad som kunde vara rätt i detta här och hur det här kunde hänga ihop. Det var fruktelig vanskelig. Och jag hade en mareritt om att det där kom ettan och beskyldarna för att han har fär från det. Så att det, ja, det var väldigt mycket. Och så ville han snacka om det och jag prövde att beskytta honom att skulle släppa snacka om det. Och det vet jag nog jättetid var helt. Borde ha snackat mer om det. Nu klarar han det och då det hjälper nog. Tror jag kanske. Reagerar du framlös när UR sätter in med rasfare mellan fjällen här? Jag är väldigt rädd för andra. Både familj och alla. Någon ska komma bort i något sånt. Också när han hör om slika ting, andra platser, ras eller någon blir innestängd och så. Och rasa styrtar vidare, ner mot hus och dyr och folk. Men folk blir likväl buende ned under disse fagre, men farlige fjell, slik forfedrene har gjort. Vegen mellom Stavset og Standal har kan hende vært den mest utsette vegstrekninga som dette rasfarlige landet vet av. Nå ligger Fonverna på rekke og rad. Ja, vegen er jammel bygd ut i sjøen for å komme unna farlige fjellsider. Men like fullt er vegen jamt stengd av skred som ikke lett seg temje. Brøytebilsjåføren på Jørumfjordstranda har et arbeid som få misunner han. Det var noe en gang jeg husker fonden her som vi kommer til nå. Hade gått en morgon och då måtte stå på stigbrett och rygg helt in på inne på färgenkaja här i tjocka snökaven. Och då passerar du ju alla dessa här i myllor. Det är ju tre fonder då som ligger på räck och rad. Har du någon tid kört igenom fonden men så kom då? Ja, det är ju faktiskt hänt det också då, men hon var heldigvis inte där den stora, men det visste jag inte före ett jag passerade. Men det har inte alltid gått lika bra. Du må fortälla hur det gick med förgängaren din.
Ja, han fick dessvärre uppleva det som du mest hoppas på ska ske då. Han blev ju tatt av elfån längre ute här. Det var ju en fån som inte någon regnade med skulle gå heller. Så han vart nog hamnade på sjön både han och bil. Han blev aldrig funnen igen. Han blev aldrig funnen. Folk värjer sig mot faren ovanifrån som bäst de kan. De bygger husa där de tror sig tryggast. Men vägen till gage är ofta farfull. På Finnes inst i Göringfjorden klumpade de husa samman ytst på tangen. Likväl vart skreden närgående. Och här byggde de sig till den första jordvallen i landet till att värna hus och hem mot den kvite döden. Senare är det blivit många jordvallar ovanför husa i Brattlände Lier innetter Göringfjorden. Somme kom sig billig till von Wern. De byggde husa in med en kämpestein. Snö skred om vintern, stein sprang om sommaren. Det är två sidor med samma sak. Ett av de steinskreda som har sett störst spår efter sig gick i Norangsdalen i 1908. Då vart detta vattnet till och ei seter vart borte under vattnet. Detsamme vart delar av vägen genom dalen. Ja, här var då Lyngstölsätrarna till Norung och Skylstadgarane. Det var vår- och höstsäter här. In till den 26 maj 1908. Då det kom ett ohörvlig steinras ifrån Tjejpeklufta, eller Kloven som vi kallar det. Och gick tvärt över dalen. Och dämde upp elva, slik att det ett många dagar lagas i ett nytt vatten, Lyngstölvattnet. Och här vart då sätrarna neddämde, vägen och kvio och alltihop kan man sjå. Men det vart då sett under vatten. Det står grindar ner i vattnet. Vi ser det enda bättre när vi går under med kamera. Och vi ser skog som står igen här nere. Men husen, själva sela, är fjärna från murarna. Hur får det? Sela var oskadde efter raset. Och det var isen som rävde smått om sin sela. Och det var också isen som tog den skogen som stack upp av vattnet. Naturen är nådelös, men han är också grörig, och det är den de lever av fjorden, backarna och liggande. Det är geita som hör bäst i slikt lände. Och framläs är det hon som regerar i de flesta fjös. Garane är tungdrevne, men de flesta har skaffat sig tenliga redskapar som gör bondemannens dagar lättare också längs dessa stränderna. Och det har dyrkat upp via vidare fjällsidor där förfäderna måtte baske med stuttor mellan stein och tuve. Likväl finns det de som ännu driv på gammalt vis. Bonden på Saltre bur så bratt till att han i lag med kone och ungar lyckas slå mer än 10 mål med jå. Vi prövar att hålla det igång då. Så att jag inte ska förfälla helt i mitt tid. Det syns det styggaste jag ser det är dessa här stående där det ständer oslägat. Det tilltalar inte. Och när vi samtidigt kan ha så mycket med levande på ett vis då, så
Jag grejer du att leva av det. Folk på flatbygden där som driver intensivt jordbruk som det heter, det går ju konkurs för ända. Ja, men det är inget an att investera sig i här samma karan. Och jag måste vara försiktig med den sidan av saken. Jag har inte haft milda för det. Så på den måten så är det gott på en sätt och vis. Du ser mening att hålla på. Mening är det är klart, men det kan väl vara mer problematiskt för dig som kommer senare. Bara i den här ysterbygden här nu så är folketalet mänka ifrån 45 för 10-15 år sedan till runt 15 nu. Och det är ganska drastiskt och också deprimerande för oss som bor här. Hvis du tänker på tiden som var så var det en god tid med samhåll och mer än det idag. Naboen hade tid att stoppa och prata. Nu är det knappt du växlar ett ord. Men det är två naboer så igen då. På sånt sätt, så socialt sätt, så var det en god tid. Jag var också på igen. Stolt under skyhöge sylkvasse tindar, rak langs den ruvande ruggande fjord, brattlent och bär mellom backar och rindar, här har ho heime, vår heim byggd på jord. Här mellom mosen och marhalm i fjör. Det finns också det som framläggs hämtar fore på så utillgängliga star att det lutt rullas ner i mejser. Det är lite här, det är morgon, det är gitt. Litt gör dig det väl av nöjsämd, lika så viktig är det att hålla en gammal tradition i hävd. Slik måtte de gjøre om de skulle greie seg. Og slik gjør de det, de som kom etter, og som kunne ha valgt en langt lettere leveveg. Han skal vel alltid prøve å finne en mening med det han gjør, og før jobbet på Kongsberg Våpenfabrikk og laget pingvinraketter, og er teknisk utdannet. Men så tenkte jeg, det blir litt snett å bli pensjonist, og tenke hva han gjort her i livet, og svaret blir å lage våpen. Och jag tänkte då att kanske det, hvis jeg begynner å lage mat, at det kunne være litt mer å se tilbake på et liv da. Men det ble ikke akkurat sånn. Det viser det når jeg lager våpen, så blir jeg sett på som et respektert menneske. Men nå når jeg lager mat, så er jeg en tulling. En snylter som lever på tilskudd og en belastning for samfunnet. Men slitet er langt fra som det en gang var. En tid slo det gras i villaste fjellet, i mer enn 1000 meters høgd over garn ved fjorden. Og for å nytte ut kvart et veksende strå, frakta de krøttere i båt ut langs øye strender, og sette de på land på en jordlapp, en liten setervoll, som de møsamt braut opp av skredjord i bratteste fjellet. I dag er bare noen av de lettest tilgjengelige setrene tekne vare på, til ferie og fritidsbruk, eller som et minne om en tid som var. Men budeiene og stølsdrifta ble borte i kravet om det intensive jordbruk. Somme garer ligger for seg selv langs med landet. Strandabøen er en slik enbørt gar. Og det var alt annet enn lette dager som ventet de som slo seg ned på Veglevsgrunn under Brattfjellet. Det var nok et slit, for her var ikke rydda på morgenen. Her var en del mark og sånt, men stein lå der han var her og har lagt nå. Så de måtte da skjære gras med kniv. Så gikk de i utslottene opp gjennom lidende oljeplasser og fann. Så påstod de berget en relativt stor byskap her. Og forfedrene til denne kvinnen arbeidde seg fram fra armo til velstand. De brøt opp 20 mål jord, bygde kraftverk, startet osteproduksjon, reiste drivhus, dyrket frukt og installerte bad- og vaskklosett før folk flest visste hva den slags luksus var. Og likevel flytte foreldrene dine like før du selv ble født.
Jag tror det de såg på då, det var det att då började de att få unga i, så började de närma sig skolepliktig ålder. Och de såg inte sig syn med att ungarna skulle ha det likadan som min mor hade haft det i förhållande till skolan. Då har det varit det att de måste resa väck och varje vecka bo med andra. Och så komma hem igen, bara på besök. Och det såg jag på som lite tenlig. Så därför så flyttade jag härifrån. Idag är en enaste av de en gång så många enskilda väglösa gårdarna längs Hjørundfjorden i drift, Skår. Här lever tre människor, gårdbrukaren och morans i det ena huset och en äldre kvinna i det andra. Drifta är baserad på geitehall. Om sommaren sänder gårdbrukare från andra bygdelag också geitene sina till fällesbete på Skår. En hende gång tek Asbjørn Skårskjegg tid till en tur till Seters för att se till geitene och för att tänka lite över det som vart hans lodd i livet. Enslig bonde på en enslig gard. Ensamt är väl på gång vis, men det är inte så god att tänka på daglig. Det är inte alltså. Men det är ju vinterdag är det lite värre då. Då är ju inte fullt så tillbyggsen. Går du ofta med tanken på att flytta? Och jag har många tankar på att flytta, det är inte ett tvivl om. Men jag tänkte mer på det förra än nu. Ja, när du har blivit värande, vad är det som hällde gata? Nej, det är ju det. Jag har ju brukt nästan all både arbetstid och fritid på. Det är ju dyrking och det är ju för att göra mer lättvint. Och... Men ville du ha valt att bli gårdbrukare på Skår idag, visst du visste vad du gick till den dagen du måtte ta valet? Nej. Det har jag aldrig gjort alltså. Hur var det inte? Hur har det gått annars? Det var mer slit och kav och då hela tiden att driva investeringar så tror jag att det ska bli lättare och lättare, att det ska bli mer fritid, men det blir tvärt emot, det blir ju mer och mer arbete. Det kräver mer och mer att ta det i samfunnet alltså. Det tänker och tänker och tänker pengarna som du tränker för att överleva också. Och inte finner du där kone som är villig till att flytta hit och dela byrden? Alltså det står helt säkert inte i kö, att det finns det helt säkert, men som sagt, det är att finna det då. Det är nog inte så enkelt. Det är fjordfiske Asbjørn Skår trivs bäst med, selv om laksesäsongen i år har varit lite att skryta av. Hjørundfjorden är vanligvis fiskrik, och bønden langs stranda har alltid kombinert gardsdrifta med heimefiske. Fremleis er hobbyfiske på fjorden utbredd. Om fangsten ikke alltid er den store, så er en sola på fjorden god nok i seg selv. En av de traditionellt bästa laxälvarna i landet renn ut i Hjørundfjorden. Bondalselva har varit till mycket glädje för både tillreisande och fastboende, för kar och kvinna. Med fiskestång på axla och macke bak i hand och rusla en i batchen till fiskeplatsen min. Ett tika litt på vera är syntes det var lagligt. Det regnade lite och elva var stor och mörk och fin. Så krökte jag på matjen och slängde ut i. Fisken spratt och hoppa, han boltrade sig ut i. Hon har fast plats på steinen sin, Marta Frøland, och har haft det i en mansålder. Och många god morgonstund har hon dreget lax på lax upp från hörn sin, bär inte idag. Till det dagen, ass. Det är väl inte så vanligt att en till årskommen kvinna, jag måste nästan få lov att säga det, när du är 85, står i älva och fiskar lax. Mm,
Nej, det tror inte jag alltså. Har du varit lidenskapelig fiskare hela livet? Ja. Nej, inte hela livet, nej. Jag var nog gammal för det begynte. Hur begynte det? Det begynte så att det är tre döttrar. Och där gick i elva och fiskade kvar sin gång. Och jag tror att jag var hemma, ja. Ja, och fick fisk i jorden. Och när det slutade, då begynte jag. Och det var väldigt käckt att släppa ner i elva och släppa allt. Styra hemma med krötter och mat. Och är det blivit många fiskar på dig? Det är inte talt. Inte? Nej, men det har varit många, ja. Det är sant för det. Största fisken då? 80 kilo. Men 6 kilo har det gått på, och 3 och mycket pjack. Du fick till och med en hederstitel här ett år, långt upp i åra. Ja, det gjorde jag. Fiske i Bondalselva har dreget mange turister til fjordbygda Sæbø. Den godt besøkte campingplassen er tufta på sportsfiskerne, for hit kommer det alt år etter år. Harmi Korius fra Nederland er her for 25. gang denne sommeren. Det har begynt med laksefiskeri. Det var 18 år siden, og etterpå jeg begynte å vurdere hele omegn og fiskeri på sjøen og gå i fjellene. Det er som et maleri overalt. Jeg liker hele omegn. Også et stykke når man kjører fra Hellesilt hit til Nordangdalen. Det ser så veldig fint ut. Jeg synes det er en av de fineste stykker i Norge, jeg kan forestille meg. Den trånge Nordangsdalen har imponert turister så lenge det har gått veg gjennom dalen. I tidligere tider fann krusskip i hopetall vegen inn fjorden. På øyet ble det sett i land og tilbudde hest og kjæreskyss gjennom Nordangsdalen over til Geirangerfjorden. På det meste så hadde vi vel cirka 125 hestkjærre. Og over 100 biler, pluss 40-50 gående, som gikk hele ruten. Fordi de ikke hadde råa? Ja, vi hadde ikke mer å by dem å kjøre til, men kan godt hende de så i penger nå. Men var det mye kamp om turisterne også, å prute ned priserne? Ja, til å begynne med da før skyslaget ble startet, da var det bare kappring, og det gikk ned i pris ifra, det var helt ned i 2 kroner for 2 passasjerer gjennom Norgesdalen. Da vet du, da har ikke du salt i syken. Det er noe klart. Ble det nesten slagsmål da, kanskje? Ja, det var nesten slagsmål, og det var mye prett, og gjemde vekk kjærre for folk og redde med andre. Så det ble mye mer organisert når det kom kyslaget. Då turisterna kom till dalen reiste hotellet sig gärna fortare än kan gott var. De flesta gick konkurs efter få år. Det ene av de 5 hotellen är idag restaurerat och i drift. Och atmosfären är den samma som då det vart byggt för väl 100 år sedan. Her vanket gjester fra inn- og utland, og både gjesteboka og billetter på veggen syner at her har også de mest prominente gjester alle hus. Jeg har møtt dronning Vilhelmine, det vil si at hun kom og ledde på gutten vår opp på Storholen, der som vi stod og hesja. Og gutten var på vei opp, og da kom hun og ledde han i handa og hadde stafeliet i andre handa. Og stilte seg opp til at vi hesa stod der hele dagen og malet. Mm. Og for et par år siden så kom jo store deler av det europeiske kongehuset gjennom dalen. Ja, da fikk vi silverkrus, og det var en veldig, veldig stor ære.
Fjellturismen oppstod om lag samstundes med fjordturismen. En fjellpioner som Slingsby oppdaget Sunnmørsalpene og kom stadig tilbake for å erobre nye tinder. Kristoffer Randers valde seg ut Slogen som sitt favorittfjell, og skrev i en lyrisk hyllest til Slogen at «Kan man elske en tind, så elsker jeg denne». Og ikke minst la den skotske fjellentusiasten C.V. Petchel grunnlaget for et friluftsliv som setter spor etter seg. Han vandret i fjellheimen, han merkte opp ruter, og ved foten av Slogen fikk han bygd ei egen hytte. Den skulle tjene som kvile og overnattingsstad for fjellvandrere. Ja, han var klar over at her var rette plassen å bygge ei hytte. For da hadde han sentrale topper rundt om seg og gode overganger. Men det var altså en annen brittisk fjellveteran som oppdaget Sunnmørsalpene. For vel 100 år siden kom Slingsby hytt, og det var nok av jomfruelige tinder og topper å prøve seg på. Men han trengte hjelp av lokalkjende sprekinger. Og det har jeg hørt at han ville ha med seg en som heter Lunde Lars. Og kona han, hun heter Sunnøve, hun vil ikke slippe noe Lars. Men da sa han Slingsby, ta det med ro, Sunnøve, jeg skal bevare han på sitt gebrokkent norsk. Og da gikk han Lars og tok tungsimen til høyvogna, og det var alt de hadde å hjelpe seg med på skarpklatring. Er interesse for disse fjelltoppene stor fremleis? Interesse har gått i bølger. Det har vel vært noen år nå, det har vært forholdsvis magert, men siste året nå har det tatt seg tydelig opp. Her har vært stor pågang, særlig for Slogen. Har du selv vært på Slogen ofte da? Jeg har vært på Slogen noen turer, men jeg har ikke tal på det. Men kanskje 12-15 turer. Og kan tilrå turen for mange? Jeg kan tilrå turen for alle vanlige, friske, spreke personer. Gjørundfjorden, den stolteste fjord som Norge eier, sa Kristoffer Randers. Og Gjørundfjordingen, stolt må vel også han være, stolt og sta. Sta når han basker under Brattfjellet. Stolt når han er sigran. Stolt var der oppe, og vidsynt at stå. Jorden dro seg bort i de bunnløse brådyp. Jeg følte meg som fnugg i det endeløse rom. Og bildet jeg så går meg aldri av minnet.